Vi gjorde väl 7-8 besök på de största derbymatcherna ute i Europa. Försökte berätta lite om bakgrunden till matchen, om varför den är så stor och varför rivaliteten är så stor. Åkte ut, smakade, luktade, kände, var där. Och hängde med lokala fans, de berättade för dig, kände förmågor, in Laurent i Marseille, vad hade du med för lirare på lite olika ställen? Ja, Sevilla träffade vi någon riktigt, en riktigt skön gammal farbror som var 124 år gammal, tror jag. Ja. Jag kan inte ett ord spanska, han kunde inte ett ord engelska, men med fotbollen kan man ändå ta sig fram. Mm. På något vis, alltså, det är ett mysigt. Det är muy bien jugador, no bien jugador. Det, ja, det har man lite vunnit. Lite så. Ja. Men du har gjort i ordning en topp 3-lista. Ja, det har jag. Och vad ska vi säga om den egentligen? Det skulle kunna vara en topp 1000-lista. Nej, kanske inte. Då skulle men Smålandsderbyt få vara med. Ja, på en topp 1000-lista kommer nog Kalmar Öster med. Ja. Mm. Men en topp 100 i Europa i alla fall. Nu har vi gått ner på en topp 3-lista här. Ja. Det riktiga finodlandet. Ja, så jag kommer ju missa en jävla massa här. Men vi kör på de här tre. Mm. Vi kollar väl på ett klipp då på plats nummer 3 över de hetaste derbyna i Europa. Det var förstås väldigt kul att få bekanta sig med Die Gelbe Wand i Dortmund. Det var kul att vi fick träffas till slut. Derby, det är svårt att säga det på småländska. Ruhr derby. Så jag brukar säga Kolenport derby istället. Okej. Okay. Ja, du har varit där. Först för alla stadion. Lönge. Ja. Men inte på derby dock. Nej. Men den är fina igen. Det är ja, väldigt fin. Och ja, fin och fin, men väldigt full i alla fall. Mm. Härlig stämning. Vad slog dig när du var nere och såg det här derbyt då? Ja, men alltså man rycks ju med i det är publik. Eller vad man ska säga, läktarmässigt så är det ju ett av de största. De tar in 80 000 där och det är inte så jävla många som kommer upp i de siffrorna. Mm. Sen så är det rätt häftigt, det är ju två lag från två olika städer, men det är bara ett stenkast mellan städerna. Och det jag fastnar lite för, det är ju ett rätt tufft och ruffigt område, det vet du också. Mm. De har sin historia, de har jobbat med samma saker i båda städerna, de har blivit av med samma jobb. Mm. Och nu har de sina två fotbollslag som de älskar supportar då. Blev det en bra match när du såg? Kommer du ihåg? Du slutade den? Ja, nej. 1-2. Schalke vann faktiskt. Mm-hmm. Var det innan Raul hade stuckit eller var Raul kvar i laget? Nej, det var väl inte. Detta var ju fjol. Nästan exakt ett år sedan var det. Mm. Och Die Gelbe Wand är ju rätt maffiga. Så nu var vi inte i själva väggen utan vi tog av rent estetiska skäl så tog vi en annan position så att vi kunde plåta dem uppifrån. Och det, så här. Det är Europas största ståplatsläktare. Mm. Det är väl 25-30 000 nästan, tror jag. Cool. Och på plats nummer 2 har du IFK Värnamo mot Värnamo Södra. Hur fan visste du det? Ja, jag hade en liten känsla av det. Nej, på plats nummer 2 har vi den här matchen. Det var en liten teaser för ettan. Ja, ja. Här kommer tvåan. Jag håller ju Rom-derbyt som kanske det häftigaste. Alltså. Inramningsmässigt, färgerna...
irritationen, spänningen, ljudkulissen. Mm. Det är väldigt vackert och väldigt speciellt att titta på. Häftigt som helst, du Marcus. Derby della Capitale, ja. Roma Lazio i Roma. Ja. Så det som är häftigt här tycker jag att när man kommer till Rom så du kan inte träffa människor som inte håller på antingen det ena eller det andra. Går du ut i Stockholm så säger ju 2 av 5 att nej, jag är inte fotbollsintresserad. Nej, jag bryr mig inte om det där. Men det går inte att hitta en sån människa i hela Rom, tror jag inte. Nej. Man väljer sida helt enkelt. Vi hade lite snack. Du tycker när det är sånt här derby och fullsatt, då blir du inte störd av löpebanorna på Olympico. Nej, jag till och med jag gillar dem. Och jag tror att det är bra att de finns där. Lite som en vallgrav, eller vad man ska säga. Mm. Marcus, du var på match där på Olympico, Lazio Brescia, 35 000. Känner du dig ensam? Ja, precis. Det kändes som det var 700 personer där. Mm. Och... Nej, den är ju lite för stor och lite för omodern. Va? Men jag kan ju klart att det är fullsatt, så är det klart att det är bra stämning ändå. Märkte du av de här spänningarna? Det är ju ofta lite tråkigt när Lazio och Roma möts i derby. Vart det historien med knivhuggningar och så vidare och bakhåll och så där. Hur kändes den biten? Ja, i luften. Det finns också, om ni vill se hela det här programmet, det är väl 22-23 minuter, så finns det, vi skildrar även händelserna utanför arenan. Jag har sett Romderby 2 gånger. Första gången var 2003 tror jag. Mm. Jag har nog aldrig varit så rädd i hela mitt liv. Då hade jag köpt, naiv som jag var, liten smålänning, reste ner till Rom, köpte direkt från Småland biljetter mitt i Lazio-kurvan då, och trodde att här kan man väl glida in, här är min plats nummer 13. Så här. Men vi kom inte ens så långt, utan det var, nu springer vi för våra liv utanför där. Alltså. Riktigt obehagligt. Så man ska vara försiktig. Men samtidigt så, det var stökigt här nu också. Lite rusning och sådär. Jag stack iväg som ett jävla skott. Alltså, kameramannen var kvar mitt i smeten. Jag låg och tryckte bakom en bil 200 meter bort. Mm. Men jag tycker att det tillför någonting. Att det gör det otroligt spännande att gå på Romderby. Det ska vara lite skräckblandad förtjusning. Mm. Underbart. Och på plats nummer 1 då? Kitalar Arash Derby, som vi säger, om man är i Istanbul. Ja. 1:an. Slaget om Bosporen, 2 lag från samma stad men från 2 olika världsdelar. Det är rätt häftigt och unikt också, såklart. Grymt.
Mm. Tyvärr är det så. Det, alltså det är ju, har ju varit förenat med livsfara att åka på en bortamatch. Och Galatasaray-supportrar åker liksom inte över till Asien. Eller de gjorde det förr. Men det har varit så jävla stökigt och så farligt så att de är förbjudna. De får inte ens åka bortamatcherna. Och det har varit snack om att de kanske helt ska stänga ner derbymatcherna. För att det är för stökigt. Och då, som värst var det ju när Galatasaray spelade på Al-Samien-stadion. Som stod i brand i stort sett i vända derby. Du, det här var ju Europas hetaste derby. Finns det något derby i resten av världen som du verkligen skulle vilja passa på att besöka om du skulle få chansen? Absolut. Sydamerika har ju en del att erbjuda. River Plate versus Boca Juniors i Buenos Aires. Den skulle inte vara dum. Ja, alltså jag tycker att det finns rätt mycket i Europa. Jag har sett ett Old Firm och jag skulle vilja åka dit igen. Nu kommer det väl dröja ett par år innan de stöter på varandra. Glasgow, Rangers och Celtic. Det är ju otroligt häftigt också. Alltså. Det verkar vara det som tittarna saknar också när jag har frågat dem här nu vilket de tycker är det hetaste derbyt. Så är det många som är inne på Old Firm. Ja. Mm. Sen ska det vara ett fantastiskt derby i Mexico City också på Azteca stadion med över 100 000, medan Amerikas och något Mexiko någonting. Men, River Plate Boca skulle vi... Vi kanske kan få Aftonbladet att betala en sån resa och göra någonting. Då hakar du på, va, Marcus? Ja, för du har inte varit på absolut. Den heller. Nej. Vart i Argentina uttaget? Scouta spelare? Nej, du ska jobba med svenska. Nej, jag inte varit där. Vad säger du om det eviga derbyt då? Ni... Romala, du menar Partizan, Röda Stjärnan, Vecchi Derby. Ja, det har ju stagnerat, chanserat sportsligt ganska kraftigt sedan krigen för 20 år sedan. På den tiden kanske du sålde en spelare varje säsong, nu säljer du typ allting du har. Och jag förstår, när jag pratar med dem där nere så går de hellre på basketmatcher, för det är mycket högre sportslig kvalitet och de är ju fortfarande i Europatoppen i basket, medan de inte är det. Och så får man röka in också. Eller? Du får väl röka överallt där, vill jag påstå. I alla fall när jag var där sist, 08, fick man röka överallt. Vi tar lite reklam, men först Marcus Karlsson, tusen tack för att du kom hit. Tack själv. Och imorgon